Tjenare, tjenare och välkommen till Let's Feast! Tjena! Idag, mina kära vänner, tänkte vi köra ett litet spel. Och nämligen inte vilket spel som helst. Utan vi tänkte spela Pie Face. Det är ju ett litet spel som barn använder. Du har en arm här som du fjongar ner, fyller med grädde här. Sen stoppar du in ansiktet. Snurrar på den här för att se hur många snurr du får. Ja, jävla på första. Ja, sen slår ju den här upp då, grädde i ansiktet på det. Men vi kände att grädde är lite för mesigt för oss. Så vi kommer spice upp vårt spel lite grann med tabasco. Och det är då första ronden kommer vi tejpa fast en lite shotglas här. Fylla den med tabasco. Så att när vi kör kommer du få en shot med tabasco både i munnen och upp i näsan. Så tabasco i näsan och munnen i rond 1 och rond 2. Använder vi oss av en svamp som man får till om man inte vill använda sig av grädde. Kan man använda den här och doppa i lite vatten. Men vi tänkte dränka den här med tabasco istället. Så du kommer få tabasco i pannan och i ögonen. Så hoppas man förlorar. Ja, nu kör vi. Pew! Då har vi hällt upp tabasco. I ett shotglas, det är det här vi kommer få i näsan och i munnen. Ja, vem av oss börjar då? Du börjar Doris. Snurrar vi. 4. Kör vi. Yes, min tur att snurra. 2! 2! Okej. 5. Du är så jävla fucked, Doris. 1. 2. 3. Kanske jag råkar montera den här muggen lite konstigt, men ja, resultatet har inte lyckats. Do not try this at home. Nej. Det gör fruktansvärt ont och det brinner i ögonen, ögat. Och i näsan gör det jätteont och mina läppar alltså, gör ont. Ja. Det var ingen bra idé. Nej, ta tumme upp den här för Doris. Hon tog en för gänget. Men i alla fall, nu är det dags för de två. Och det är med den här svampen vi kommer köra. Den ska du egentligen fylla med vatten till småbarn. Men vi kör med tabasco istället. Så! Fyra! It was at this moment that he knew he fucked up. Det känns som att man sticker knivar i. Om ni tyckte den här videon var rolig så tryck på tummen upp. Glöm inte att prenumerera så ni inte missar kommande utmaningar. Ja, det vill du inte missa när vi gör något riktigt jävla sjukt som gör riktigt jävla ont. Stopp, prenumerera, fan det brinner i ögonen på mig. Det var allt för oss den här gången. Fuck off! Fuck off.